Clix Stil Profile Talksystem. Snabbt, snyggt och säkert. Clix Profile Talksystem kommer förfabricerat direkt från fabrik. Klart att läggas. Profilerna är 475 till 485 mm breda och är i längd från 1850 upp till 12200 mm. Det patenterade anslutningssystemet gör takläggningen så enkel att även hemmasnickaren i många fall kan lägga sitt plåttak själv. Clix Stil Profile är marknadens mest lättlagda plåttak eftersom plåtprofilernas anslutningar är klara från fabrik. Haka i och fäll ner. Dessutom är alla profiler redan försedda med fallsfett, vilket sparar ytterligare tid vid läggningen. Clix Stil Profile Taksystem går snabbt att lägga, det är snyggt, finns i flera olika färger och material och det är säkert med mycket lång livslängd. Clix är typgodkänt ner till en taklutning på 5,7 grader. Nu ska vi visa hur enkelt man lägger ett Clix Stil Profile Tak. Innan vi börjar lägga plåttaket monterar vi rännkrokar för hängrännor i kanten. Nu fäster vi en fotplåt längst ner på taket. Med fotplåten kan vi få en helt rät anslutning för våra plåtprofiler, vilket ger ett rakt och snyggt tak. Som kondensskydd till våra plåttak rekommenderar vi att använda en takpapp. Vi lägger alltid taket från höger till vänster. Har vi som här en vägg att lägga mot, använder vi en färdig vägganslutning som har en bockad klicksprofil att börja lägga mot. Haka fast första plåten i vägganslutningen och skjut upp plåtprofilens bockade kant mot fotplåten. Var noga med att plåtprofilen alltid ligger i rätt vinkel mot fotplåten och kontrollmät löpande under montage. Nu förankrar vi plåten i skruvfästena som kommer att ligga osynliga och skyddade när vi lagt på nästa plåt. Skruvfästet tillåter också plåten att röra sig vid temperaturförändringar. Så är det bara att fortsätta. Haka i, fäll ner, skjut upp och skruva fast. Snabbt och enkelt. När vi lagt klart taket sluter vi alla falsarna. I Clix Stil Profile Taksystem finns olika standardkomponenter för exempelvis anslutning mot vägg. I det här fallet använder vi en ståndskiva för att ansluta mot vägg på ovansidan av taket. För avslutning vid takkant kan vi välja mellan en rad olika vindskivor som standard. Även nockplåtar för olika anslutningar finns som standardkomponenter. Naturligtvis fungerar klicksystemet med alla traditionella sätt att lägga plåt där infästning sker med dubbelfals. Instruktioner finns på Clicks hemsida. Andra tillbehör som takstegar och snörasskydd ansluter vi smidigt till Clicks taksystem. Clix Stil Profile Taksystem är det snabbaste och mest ekonomiska sättet att lägga ett falsat plåttak. Systemet är Sitax-certifierat och är långtidstestat. Clix Stil Profile är ett estetiskt tilltalande taksystem som vi med fördel kan lägga på såväl tidigare som nybyggnation. Clix Stil Profile Taksystem. Snabbt, snyggt och säkert.